Linköpings första hemmamatch för säsongen var mötet med nykomlingen Rögle. Matchupptakten präglades av mycket avvaktande spel, men ju längre första perioden led, desto mer tog hemmalaget över. Och den som syntes klart mest i den första perioden, det var LHCs nyförvärv Erik Himberfarb. Det var därför inte särskilt ologiskt att det var just han som gjorde det första målet i matchen. Klockan stod på knappt 12 minuter när pucken hamnar i nät bakom Martin Gerber. Assist från Magnus Johansson och Per Ahlbrandt i spel 5-4. Christian Engstrand fick också sträcka ut och visa sin kapacitet minuterna senare när Lindqvist Hansen höll sig framme. Men i övrigt så hade Engstrand inte särskilt mycket att göra i den första perioden. I den andra akten skapade Rögle bra tryck mot LHCs mål flera gånger om. Mycket beroende på att man fick spela powerplay flera gånger också. Christian Engstrand hade fullt upp. Och efter 14 minuter så stod det 1-9 i skott. Och det var därför absolut inte oförtjänt när Fredrik Varg kunde styra in kvitteringen efter knappt 17 minuters spel i andra perioden. Den tredje akten började precis lika avvaktande som den första perioden gjorde. Men så fick Johannes Salmonsson pucken och då hände följande. Ingen annan än Lorentzon som börjar om tillsammans med Johannes Salmonsson. Salmonsson ser in till Robin Figren! Målet kom efter drygt 7 minuters spel in i perioden och blev matchavgörande. För trots att Rögle verkligen försökte så lyckades man aldrig skapa någon riktigt bra kvitteringschans. Linköping kunde istället hålla undan och har i och med det full pott efter 2 omgångar.